Där finns flygvapnets uppvisningsgrupp Team 60 som precis har inlett sin säsong med flyguppvisningar i och utanför Sverige. TV4 Skåne besökte gruppen under en träningsdag. Grader 10 på marknivån och sen är det 250-20. Innan man kommer igång så stiger adrenalinet och man går och skruvar på sig lite, men jag kallar inte det nervositet. Det är egentligen ganska bra, man kommer igång. För karriären, det vill man göra en karriär för att bli general, så är det ju inte det, för här låser man ju upp sig några år för att hålla på med uppvisningsflygning. Men de som håller på med det här, de vill inte bli generaler, de vill flyga flygplan. Tar vi flygvapnets piloter så skulle ju vem som helst kunna flyga en flygmaskin under såna här former, rent som yrkesman. Men framförallt är det väl i synnerhet om man flyger i ett team där man inte flyger själv bara, att man är ganska ödmjuk. Man får inte vara någon macho individ, om jag säger det, passar inte i de här sammanhangen. Nej. Nej. Man upplever inte alls på samma sätt när man sitter i flygplanet och flyger än när man ser det från marken. Men sen om man ser det på en video eller om man ser någon annan flyga, så tycker man det ser rätt så häftigt ut, utan att så att säga tänka att man själv gör samma sak. Nej. Vi flyger det här programmet upp till mellan 4 och 6 G gravitationskraften, och det är inte farligt för oss som yrkesmän. Det är ingenstans i det här programmet som jag tror ingen av oss upplever att det suger i magen. Nej. Före man flyger har man preparerat sig och diskuterat farliga moment. Eller moment som skulle kunna vara farliga om man får exempelvis ett flygplansfel. Och de momenten är väl penetrerade innan flygning, så att man har en handlingsberedskap innan man påbörjar passet. Så att om det skulle vara någonting så vet man vad man ska göra. Jag tror att man resonerar som alla andra, det händer inte mig, för att vi vet vad vi håller på med. Ja, vi hade ju en kollision, eller där två flygplan tuschade i varandra. Det var 2 år sedan. Och det är klart att man tänker väl att vi hade tur den gången. Men det är ingenting som sitter kvar mentalt. Då fungerar det inte. Det finns så mycket annat som är farligt. Jag kör bil till jobbet varje dag. Och jag har definitivt råkat ut för mera tillbud när jag har kört till och från jobbet än vad jag har gjort i mitt yrke. Det som imponerar på pilotkollegor och imponerar oftast inte på folk som inte förstår sig på det här, det är när fyrgruppen kommer in mot publiken och där flygplan 2, 3 och 4 vänder till inverterat läge, alltså med huvarna neråt, och sen genomför vi en sväng. Det är, den manövern är väldigt svår. Agne. Nu!
Jag tycker att en flyguppvisning ska vara, den ska vara mjuk, men den kan ändå vara hård för den sakens skull. Och det ska inte vara som någon i omgivningen upplever det obehagligt. Det ska vara harmoni i den.